Toms målarverkstad. Hej Hector, vad ska du ta vägen? Toms målarverkstad. Härligt, vilken figur ska du bli? En drake. Men vänta ett ögonblick. Ligger inte Toms målarverkstad åt det där hållet? Kära någon, Hector är så uppspelt att bli en drake att han glömt bort vägen. Du Tom, det där låter som Hectors propellrar. Han är nog utanför. Vad behöver vi göra först för att förvandla Hector till en drake, Tom? Draktassar. Okej. Kan du flyga upp en liten bit i luften? Nu kan du komma ner igen, Hector. Vad gör vi härnäst? Drakvingar. Fantastiskt. Oroa dig inte, Hector. Du kommer att få tillbaka dem. De ser ut precis som riktiga drakvingar. Vad sägs om en svans? Kan du vifta med den, Hector? Har Hector rätt färg för att vara drake, Tom? Ska vi måla om honom? Perfekt! Behöver vi någonting mer, Tom? Drakfjäll! Du har mycket att göra! Wow! Är vi klara nu, Tom? En sista finputsning. Horn, precis som en riktig drake. Kan du andas ut eld som en riktig drake? Såklart du inte kan, Hector. Vad skulle Frank säga om du gjorde det? Toms målarverkstad. Hej Lily. Hör du, vem är din favorit bland tecknade figurer? Hello Kitty. Hon är kanon. Du borde besöka Toms målarverkstad. Jag slår vad om att han kan få dig att se ut precis som Hello Kitty. Hej Tom!
Lily skulle verkligen vilja bli förvandlad till Hello Kitty. Kan du göra det? Härligt. Hon kommer att se så häftig ut. Vad ska vi göra först, Tom? Vitt är perfekt. Det ser precis ut som Hello Kittys päls. Wow, Lily. Du ser redan annorlunda ut. Vad ska vi göra härnäst? Den rosa klänningen, såklart! Vad är gult på Hello Kitty? Just det, ja, hennes nos! Är det något som saknas, Tom? Det där är perfekt! Jösses, vad har du där nere? Ah, jag förstår. Wow, Lily. Du börjar verkligen se ut som Hello Kitty. Morrhår. Men de är lite böjda, Tom. Åh, bra tänkt. Den där plattången kommer att ordna till det. Limmet sätter fast morrhåren i Lillys ansikte. Kittlas det? Det där är fantastiskt. Du ser kanonbra ut, Lily. Du har ett mycket trevligare leende än Hello Kitty. Hej då, Lily. Njut av ditt nya utseende. Hej då, Tom. Molnen från stormen börjar hopa sig här i Bilköping. Och ikväll är det Halloween. Vad gör du, Tom? Det verkar som att det är något underligt på gång. Ska du förvandla Gary till Frankensteins monster? Det är ju briljant. Och lite skrämmande. Vet du vilken grön nyans du ska använda, Tom? Helt rätt. Frankensteins monster är ljusgrönt.
Nu ska vi måla Gary. Just det, ja. Han behöver skyddsglasögon. Bra där. Nu börjar vi förvandlingen. Du börjar redan se ut som ett monster, Gary. Jag undrar vad Tom tänker sig som nästa steg. Var inte rädd, Gary. Tom förbereder bara nästa del i förvandlingen. Hoppas jag. Vad är det som du har i den där grytan, Tom? Magisk färg. Det här kommer att bli skoj. Wow, det var ett häftigt trick. Det här måste vara till alla ärr och stygn i monstrets ansikte. Och till skuggorna under ögonen. Det där ser jätteläskigt ut. Perfekt. Vad ska Tom göra nu? Det verkar som att Gary ska få ett större huvud. Precis som Frankensteins monster. Oroa dig inte. De där skruvarna och bultarna kommer inte att gå igenom ditt huvud som de gör på Frankensteins monster. Vi kan bara limma fast dem. Det verkar som att du är klar för att gå ut på bus eller godis. Vänta ett ögonblick, Gary. Tom har något mer till dig. Wow, Gary. Du ser så skrämmande ut. Din utklädnad kommer att vara den bästa i hela kvarteret tack vare Tom. Ha det så roligt när ni samlar godis. Färgningsbilden Tom. Hej Steve, vad gör du idag? Gör du vägen platt så att det är lätt för alla dina vänner att köra på den? Det är ju kanon! Bra jobbat, Steve! Vad är det för ljud? Är det ambulansen Amber? Vi ser vad som står på. Här är Amber. Det verkar som att hon behöver komma till sjukhuset snabbt. Steve jobbar nära sjukhuset.
Jag hoppas verkligen att han inte är i vägen. Du, Steve! Amber är på väg till sjukhuset. Det är nog bäst att du flyttar dig ur vägen. Vad är det som är fel, Steve? Tror du att din cylinder har fastnat? Ta försök igen. Just det, Steve. Försök så mycket du bara kan. Nej! Ska vi försöka bara en gång till? Okej, Steve. Det är bäst att vi ropar på bärgningsbilen Tom på en gång. Tom! Du, Tom! Kom snabbt! Vägvälten Steve behöver din hjälp. Han är precis utanför sjukhuset. Skynda dig! Åh nej! Amber är redan där! Jag är ledsen, Amber. Steve kan inte flytta på sig. Det är något fel med hans cylinder. Kära någon, jag hoppas att Tom kommer hit snabbt. Kom igen, Tom! Oroa dig inte, Steve. Tom är på väg. Här är han. Hej, Steve. Tom är här för att hjälpa dig. Oroa dig inte, Amber. Tom ska flytta undan Steve på nolltid. Perfekt, Tom. Nu tar vi och flyttar undan Steve så att Amber kan komma fram till sjukhuset. Bra gjort, Tom. Du har räddat dagen. Nu kan Amber köra raka vägen till sjukhuset. Hej då, Amber. Hej. Nu åker vi tillbaka till verkstaden och lagar den där cylindern. Nu är vi framme, Steve. Vad är problemet, Tom? Det verkar som att Steves cylinder är alldeles utsliten. Har du några reservcylindrar, Tom? Du får försäkra dig om att du väljer helt rätt. Du har rätt, Tom. Den är alldeles för liten för Steve. Den där ser ut att passa perfekt. Ska vi prova den? Bra idé, Tom. Vi måste lyfta upp Steve från marken först. Tror du att den nya cylindern kommer att passa? Bra gjort, Tom. Den här passar perfekt. Tror du att Steve behöver fixas på något annat sätt, Tom? Du har rätt, Tom. Vi ger Steve en tvätt. Det är kanonbra, Tom. Steve ser ut som om han vore ny.
Vad är det som är fel, Tom? Åh, jag förstår. Steve säger att det ser faktiskt ganska gammalt ut. Har du några på lager? Det där ser så mycket bättre ut. Vi provar det. Du måste öppna dörren först, Tom. Det passar! Bra jobbat, Tom! Är Steve klar för att åka tillbaka till arbetet? Inte? Får vi inte det? Oroa dig inte, Steve. Jag är säker på att det inte är något allvarligt. Ska vi putsa Steves speglar? Bra idé, Tom! Steve kommer att se ut som om han vore ny. Titta så nöjd han är. Jättebra jobbat, Tom. Hej då, Steve. Tack så mycket. Superlastbilen. Hej Sam! Wow, du har verkligen mycket snö att ploga idag. Titta på alla de där bilarna. De väntar på att du ska få bort snön så att de kan köra upp för gatan. Där är Lilly och Amber. Hej Lilly! Hej Amber! Visst är det otroligt att vi fått så mycket snö? Det är verkligen vinter. Åh nej Sam! Är du där under? Bry dig inte om det, Sam. Du kunde hänt vem som helst av oss. Åh nej, Amber. Det är en nödsituation utanför staden där ett fordon behöver dig. Hur ska du lösa det? Du kommer ju inte längre på grund av all snö. Du har rätt, Lilly. Sam behöver hjälp. Vi ska nog ta och ropa på superlastbilen. Wow, du är i din grotta, redo att förvandla dig. Vet du vilket fordon du ska förvandla dig till? Åh, en supersnöplog, såklart.
Oroa dig inte, Sam. Du gör ett kanonbra jobb. Superlastbilen kan ploga undan en massa snö snabbt. Och du är jättebra på att få andra jobb gjorda. Som att ploga den här trottoaren. Superlastbilen är alldeles för stor för att ploga rent här. Men du har precis rätt storlek. Fantastiskt, Sam! Jättebra lagarbete allihopa! Ni har nästan plogat klart hela gatan! Nu är det dags att leka! Ska du åka hem nu, superlastbilen? Okej. Tack för att du räddade dagen. Hörrni, vem var det som kastade? Hej då allihopa. Vi ses nästa gång.